Prognosen visar att vi har en fortsatt begränsad tillväxt. Och i Europa är tillväxten fortfarande låg. Olika länder växer mellan 0-2%. Det är alltså en begränsad marknadstillväxt för teknikindustrin i Sverige. Teknikindustrin säljer förstås en hel del utanför Europa. Och här har vi då stora tillväxtländer som Kina. Kina går inte alls i den tillväxt som man har gjort tidigare. Här ser vi en tydlig dämpning och det är negativt för teknikindustrin i Sverige. Sammanfattar vi förutsättningar för teknikindustrin när det gäller efterfrågan globalt så är det inte de här 3-3,5% som många talar om i global tillväxt. Och företagen har så stor produktionskapacitet så att investeringsbehovet är litet. Och kommer inte investeringarna igång, då blir det ingen större fart på tillväxten. Vi räknar med att antalet anställda minskar med ungefär 1% i år. Men även om nu vi räknar med att produktionen ökar med 2,5% nästa år, så räknar vi med att antalet anställda fortsätter att minska ungefär med 0,5%. Ser vi bland teknikindustrins olika branscher så har vi ett fortsatt positivt undantag och det är bilindustrin. Personbilsindustrin har en starkt ökande produktion nu under hösten och det kommer att bära även in i nästa år.